Jag är kär i varje dag. Varje dag ska jag vara kär i dig. Ingenting i världen kommer kunna ändra på det. Jag ska göra allt för dig. Du är det finaste jag vet. Det är tisdag morgon. Selma springer det fortast hon kan till skolan. Det känns som om hela jorden skrattar fastnat i hennes hals. Åh vad hon är glad. Åh vad hon längtar till grupparbetet första timmen. Det är redan bestämt vem alla ska arbeta med. Genom lottdragning. Hon har fått Hugo. Hugo. Hugos hår är vackert. Som sammet. Hugo skrattar nästan jämt. Selma blir alltid lika glad när han skrattar. Och då skrattar hon också. En dag för länge sedan så sa Hugo att hon hade fina tofsar i håret. Efter den dagen har Selma alltid tofsar i håret. Ibland är det hundar eller rosetter. Ibland är det vackra stenpärlor eller glitterpaletter. Varje onsdag får Selma hålla Hugos hand när hon går i led till musiksalen. Redan på morgonen brukar hon börja tänka på hur hon ska hålla honom i handen. Och hon övar för sig själv medan hon borstar tänderna. Övar på roliga historier eller gåtor. Hugo tycker alltid det är lika kul när hon kommer med en ny historia eller en svår gåta. Hugo. Hon har sagt det till honom. Att hon är kär. Ja, i honom alltså. Och han har bara nickat och sett glad ut. Jag vet, har han svarat. Han vet nästan allting, Hugo. Till exempel alla huvudstäder i Europa. Det är för att hans mamma är meteorolog, tror han själv. Jag fick det liksom genom modersmjölken, skämtar han alltid. Och Selma skrattar fast hon inte riktigt förstår vad han menar. 5 gånger har hon sagt det till honom, att hon är kär. Hon tänker att om hon säger det tillräckligt många gånger så ska nog han till slut bli kär i henne också. Och nu känns det som han är det. Det är så där förväntansfullt i hela kroppen, tycker Selma. Hon vet att det kommer bli bra. Hon vet att de passar perfekt för varandra. En annan sak som Selma vet säkert är att hon ska ha en vit brudklänning på sig när de gifter sig. En vit med vackra spetsar och långt släp, precis som en prinsessa. Och så ska de gifta sig i en luftballong högt uppe på himlen. Därifrån ska de hoppa rakt ut i luften med fallskärmar på sig. Och då ska kjolen lossna och hennes vita ballettkläder med glittriga ben bli synliga.